Hej, Patrik heter jag och jag jobbar på det svenska bolaget Baltic som är störst i Europa på flytvästar. Det vi har framför oss nu, det är några modeller på hundflytvästar. Och det är ju självklart lika viktigt att våra hundar har västar på sig som att vi har det själva. Tittar man på just den här modellen då, den heter Mascot. Och mjuk och smidig med bra passform. Finns i lite olika färger. Just den här är orange-svart. Men det finns även i rosa, grönt och UV-gult med svarta detaljer. Och storlekarna går från extra small upp till XXL. Men de är även indelade i kilo då. Så att i det här fallet så är det en storlek small. Och den är 3-8 kilo då. Är man osäker på hur mycket hunden väger så står det även inuti västen vilka hundraser den beräknas passa till. Alla våra hundvästar har ju det här bärhandtaget och man har även en platta under här så att det ska bli bekvämt och skönt när man lyfter upp hunden då. Nästa modell. Den heter Zorro. Den finns i orange, eller förlåt, i rött som synes, men även i UV-gult. Och den har lite annan konstruktion. Den har en betydligt större platta under det här som gör att den sitter bra på, men att den även är bekväm då när man lyfter upp hunden i det här handtaget då. Och i det här fallet så sitter dragkedjan på ovansidan så att hunden får kliva i den här och sen så drar man igen dragkedjan då. Och sen har man då det här lyfthandtaget på västen då. Och även den här finns i olika storlekar. Och är man osäker så kan man ju kolla inuti västen till vilken hund den passar då. Vi har även tagit fram en väst som vi kallar för Maja. Och den är primärt till katter. Det finns tre stycken olika storlekar. Och det som skiljer egentligen är väl att katter har ett lite smalare hals, så att det är halshålet är lite mindre. De är lite mer baktunga, så det är lite mer flytkraft i bak på den här västen då. Och sen finns det självklart ett handtag på den. Och det finns den här plattan i botten så att den ska sitta bra på och vara lätt att lyfta katten i. Thank you.